Eva? Ja? Jag är Hejdandes Gernandt. Jaha, hej. Jag har sökt dig flera dagar. Jaha. Mår du bra? Jo, jag mår bra. Det var jättefint. Du kanske undrar varför jag ringer? Ja, det gör jag faktiskt. Jag tänkte föreslå François Brunet om att göra ett dressyrnummer med Katja Schumanns hästar på cirkus. Jaha. Med musik till Saturday Night Fever. Oj då. Jag tror att du är den rätt att tillsammans med mig och dressören lära hästarna rock och disco. Jaha. Oj då, ja. Kan du rida? Ja, väldigt lite. Jag har ridit, det har jag gjort. Ja, men här skulle man bli någon slags hippokoreograf. Men jag tror att du klarar det ganska bra. Jag tycker, ja, men du har ridit lite grann. Ja, lite grann har jag ridit. Ja, du har en vacker sits. Jaha. Och Brunet... Okej. Okay. Brunet, han är väldigt rolig. Jag skrattade i förväg. Han sa att han skulle kalla en häst för travolta. Ja, travolta. Det har varit min dröm att sätta upp en cirkus utan elefanter och pajasar. Bara hästar med plymer. Jaha, ja. När kan vi träffas och diskutera stegen? Åh oh, gud, jag har så fullbokat så det är inte klokt alltså. Vad ska du göra? Ja, vet kommer du till Stockholm? Ja, det ska jag göra. Vet François om det här? Ja, jag pratar med honom. Han tycker idén är väldigt bra. Ja. Men det är klart, det kanske låter lite underligt med ett grisnummer för hästar. Ja. Men det är roligt. Visst är det roligt. Ja. Och en del hästar kan redan foxtrot och rumba. Så att jag tror att de kan dansa discosteg. Ja. Ja. Jag kommer till Göteborg. Ska du vara där? Nej, inte alls. Jag kom precis därifrån igår. Ja, men när cirkusen går i Göteborg, ska du vara med då? Ja, då ska jag vara med. Ja. Jag vet inte, du känner François Brunet ganska bra. Ja. Jag tyckte det var lite dåligt betalt. Jaha. Han sa att då kunde man ju spara in traktamenten genom att bo i stallet. Ja, det tycker jag var nedrigt. Nej. Jo, är stallarna bara... Sa han verkligen det? Hallå? Hallå? Ja? Ja, det var... Hallå, ja? Vad är det som händer? Hallå? Ja? Är stallarna varma? Vad fan är det? Ja, det var Bosse Parnevik här. Ja, lägg av. Ja, det var roligt. Fan alltså, jag är ju på det. Jag tänkte, alla har jag ingenting alltså egentligen. För då? Det är inte klokt. Rapport till San Westin. Hallå? Jag söker Gunnar Pahlin. Ett ögonblick. Tack. Pahlin? Ja, hej, det här är Gunnar Hedlund. Jaha, hejsan. Hur står det till? Jo, tack, bara bra. Hur står det till själv då? Jo, jag ringer med anledning av att jag vill dementera en sak som ni kanske har fått reda på. Nej, jag vet inte vad det kan vara. Ja, det stod i någon Norrlandstidningar att jag har begärt utträde ur Centerpartiet. Oj, oj, oj. Men det är alldeles fel, det är lögn. Ja, vad dumt. Vilken tidning är det som har... Ja, jag minns inte vad det var för tidning, om det var Ljusnan eller någon... Jag fick höra det här, de ringde från lokalradion. Oj. Och undrade om det var sant. Oj, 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 oj. Ja, det bygger på en intervju som det... Jag sa att visserligen har jag övervägt att lämna Centern efter det sista, eftersom regeringen sprack, men... jag har inte tagit något avgörande steg. Jag funderar på saken, det var det enda jag sagt. Har du sagt att du funderar på saken? Ja, men jag har inte gått ur partiet, det jag vill ha fram. Ja, men har du funderat på att gå ur partiet då? Ja, det förstår du väl själv. När jag sa ju till Fälldin att nu ska ni kompromissa. Nej, inte trodde han kompromissa. Utan det blev att regeringen fick gå. Och det var därför som jag sen så skickade jag lyckönskningstelegram till Ullsten. Och då blev partiledningen sur och sa massa oförskämdheter till mig. De kallade mig för gubbstrut bland annat. Gubb?
Gubbstrutt. Gubbstrutt? Ja. När man arbetar för partiet, ja. Så... Ja, just det. Ja, men det har inte jag hört talas om det där, förstår du. Har det kommit idag någonstans och stått det då? Ja, det var någon tidning idag. De ringde från lokalradion. Jag vet inte vad tidningen hette, men ja, om det var Ljusnan eller sånt där. Ja, har du. Ja, vi har ju inte använt oss av de där uppgifterna någonting, förstår du. Så att vi hade ju i och för sig inte någon anledning att ta upp det här, tycker jag, om det är så att du inte... Nej, jag tänkte bara ifall det kommer fram så vill jag inte ha det här... Du dementerar det och att du har lämnat partiet. Ja, jag har inte lämnat partiet. Jag har varit i kontakt med Sten Andersson och inträde i Socialdemokraterna och Ullsten också, men jag har inte tagit ställning vilket parti jag i så fall skulle gå över till. Ja. Har du varit i kontakt med Sten Andersson? Ja, jag pratade med honom och han pratade att ifall de vinner valet så kan det tänka sig bli en jordbruksministerpost ledig, men det är inga klara besked. Jag avvaktar. Ja. Jaha. Men du har... Du alltså, tycks du alltså fundera på att lämna partiet ändå? Centerpartiet blir aldrig vad det har varit. Nej. Det har varit för mycket hit och dit. Inga bestämda besked, utan... Och till slut så... Ja, antingen så når de inte ända fram, eller också går de för långt så de avgår. Ja. Nej. Och då vill inte jag vara med. Och sen när de kallar mig gubbstrutt. Det där med kärnkraftsfrågan är väl inte så viktig för mig, för jag lever väl inte så länge till, men när de kallar mig gubbstrutt... Vilka har kallat det då? Ja, det var Olof Johansson. Var det? Han sa gubbstrutt. När då? Vilket sammanhang? Ja, det var när jag sa att de skulle ha kompromissa. Mm. Då sa han gubbstrutt. Jaha du. Men du, jag menar, om vi skulle gå ut med någonting idag här till exempel, kan vi gå ut med det då att du har blivit så besviken på ditt parti så att du... Har du övervägt att lämna partiet, men att du ändå i alla fall inte har gjort det, va? Ja, det kan väl säga att jag funderar på saken, att någon gång eventuellt så kan jag tänka mig att möjligen lämna partiet och gå över till ett annat parti. Men jag har ännu inte bestämt vilket parti det blir. Nej. Du tvekar i så fall mellan sossar och folkparti då? Eller hur menar du? Ja, jag var ju välkommen till båda. Ja, du är välkommen till båda, ja. Ja, just det. Ja. Har du pratat med Folkpartiet också? Nej, jag har inte fått en exakt besked om jag skulle få någon post i regeringen om de vinner valet. Det har jag inte fått. Men av Socialdemokraterna så har de sagt att det kan väl tänkas att en post som jordbruksminister blir ledig. Ja, det blir så fall nästa höst i så fall. Ja, just det. Just det, ja. Hörde du, men hur ska vi, hur tycker du menar att vi ska hantera det här? Ska vi hantera det på det viset att du överväger att du har funderingar på att lämna Centerpartiet då? Vänta ett tag nu. Eller ska vi... Ett ögonblick. Ja. Jo, de kommer med kaffe här. Jag har inte tid att prata mer. Tack ska du ha. Vad sa du? De kommer med kaffe. Jag har inte tid att prata mer. Ja, okej du. Tack du. Tack, hej. Ja, Palin. Ja, hej du. Det här är Bosse Parnevik. Jag tänkte bara stoppa pressarna. Vad då? Ja, det var Helo ringde nyss, va? Ja. Ja. Du vet... Ja, ser du. Ja, det var väl en jävla tur att du ringde då. Ja, för att annars hade det hänt stora saker. Ja, visst. Men vad fan vad du var lik honom, eller? Ja, du hörde väl på mig att jag gick direkt på det här? Ja, visst. Ja. Men då vet du. Men gubbstrutt. Ja. Emil Studio, Björn Norén. Ja, det här är Bengt Bedrup. Jag söker Björn Skifs. Ja, hallå ja. Ja, tjenare. Bedrup här. Jaha. Jag hoppas inte stör, hör du. Ja, det är ingen fara. Jo, du förstår att jag har ju här programmet på fredagar. Och det rör sig om sport. Och vårt problem är de här fredagspubliken. Du vet, de sitter med sina groggar framför tvn. Och då tänkte vi ha som tema i nästa program. Vi skulle ha sportanknytning, ha bort alkohol och säga sluta grogga, ut och jogga. Ja. Och då klickade de en fruktansvärt bra idé här. Nämligen, de tänkte på den där, du vet, oga tjaka. Som du säkert kommer ihåg. Ja, jag minns den, ja. Jo.
Då tänkte vi att du skulle kunna köra den med, istället för oga tjaka så blir det sluta grogga, ut och jogga, sluta grogga, ut och jogga. Tror du att det går bra? Vem är textförfattare till den idén? Ja, det är inte hit, men jag tycker inte att det är en bra idé, för att det är en slogan, va? Det är oga tjaka satt just fast hos folk, va? Och kör man med samma komp där och sluta grogga, ut och jogga. Tror inte att det hjälper dig få bort det där fredagsgroggandet framför tv? Ja, det undrar jag om det hjälper med något sånt. Men skulle du kunna vara med? Hur låter det? Om du säger så här, sluta grogga, ut och jogga. Får höra? Nej, jag kan inte sjunga utan bakgrund, vet du. Vi sångar ju sådana. Ja, du är i studion nu, va? Ja. Ja, du tror inte att det går att ordna en liten kort komp där på bara? Får jag höra hur det låter? Det vill du höra? Ja. Ja, du kunde höra med Bengt här kanske om man kunde kompa på ukulele eller något. Ja, är det bra? Ja, sluta grogga, ut och jogga. Ja, ja, kanske det. Ska jag prova? Jag menar, allt är värt att pröva för att få folk att sluta grogga. Jag väntar gärna, va? Du väntar? Ja. Kan du prova? Ja, jag kan försöka få se om vi kan få upp ett komp här då. Ja, bra. Vänta lite. 4 minuter senare. Ja, hallå Bengt. Ja. Ja, det jag lyckas få ihop några boys här. Du vet, det är egentligen ingen komp här, berättar arrangören Bengt alltså. Nej. Utan men... det är ju då en kör mera som sjunger introden där. Bra. Kan de köra, tror du? Ja, vad skulle vara sluta grogga, ut och jogga menar jag. Just precis. Så bara höra på ett ungefär hur låter. Ja. Bra. Vi kan ju försöka. Fint. Sluta grogga, sluta grogga, ut och jogga, ut och jogga, sluta grogga, sluta grogga, ut och jogga. Hallå, ja. Ja. Ja, det blev lite mycket bra texten. Ja, men utmärkt förslag. Vi vände på det lite grann. Jättebra, hör du. Ja, vad tror du? Du, kan vi ses här på fredag eftermiddag, eller efter min föreställning, min program här på fredag. Kan vi ses hemma hos mig? Kan du komma hem till mig? Och diskutera, vi kan ta en grogg och sådär och diskutera det här. Vi ska ju sluta ta groggar. Ja, men det är offentligt. Att... Nej, men du, är det inte bättre om du sjunger själv då? Ja, sluta grogga, ut och jogga. Ja, man kan ju göra liksom en kör. Ja, vi kan sjunga bägge två. Vi kan sjunga bägge två. Ja. Tvåstämmigt. Ja, då stämmer det. Hör du, det låter jättebra det här. Kan vi sikta på fredag? Ja, du kan väl ringa igen? Jag ringer igen. Ja, gör det. Bra. Okej. Okay. Tack så. Hej. Är det herr Lundahl? Ja, det är jag. Ja, mitt namn är förre finansminister Gunnar Sträng. God dag, visst är det till? Jo, tack, det är bara fint. Det är det, ja. Jag ringer inte några fiskala ärenden, så det behöver inte vara bekymrad. Jag har träffat sig på vår företag, att vi aldrig hälsar på varandra. Nej, just det skulle vara trevligt. Nu har jag nämligen, vi har ju andra gemensamma saker. Ja. Vi är ju båda fastighetsägare i Gamla stan. Ja, just det. Ja. Och nu har jag via omvägar här hört att herr Mundebo är ute efter nya skatteregler för att klämma åt oss fastighetsägare. Jaha. Och jag har mina jurister och konsulter och de har hittat ett litet kryphål som säger att om vi, alltså två fastighetsägare, kan få en gemensam förvaltning och vissa andra manipulationer så kan man åstadkomma vissa skattetekniska fördelar. Det låter väldigt bra det tycker jag. Ja. Så Lundahl är intresserad av dessa deduktala tabla möjligheter. Mycket intresserad av allting sånt där som händer som saker och ting tycker jag är väldigt intressant. Ja, då har jag alltså proponerat vissa... kan vi träffas närmare och gå igenom detaljerna? Ja, herr Parnevik, det ska väl kunna gå bra tycker jag. Ja. Hello? Yes, hello. Hello, this is the Swedish television calling from Stockholm. Swedish television, yes.
in Stockholm, in Sweden, the land of ABBA and Björn Borg. Aha. Yeah. Well, it's nice to talk to you. I wonder if we could talk to Dean Martin. I'm afraid you'd like to speak with Dean Martin. Yes. I'm afraid Dean Martin is not to be reached at the moment. You see, we want him to come and sing in our show, in the Swedish television show. No, I'm afraid Dean Martin can't be reached at the moment. If you'd like to make your proposals, you could put them in writing and send them to the office. Yes. You see, this is a television program with Bosse Parnevik. I'm sorry, it's a television program, yes. With... Bosse Parnevik, a very famous Swedish impersonator. Very funny man. Oh, is he? Yes. And this is a program that will be sent on Fridays after Rapport with Weather and Åsa Bodén. After Rapport, the news program. It's coming on prime time. Very good sending time, you see. Uh-huh. Prime time, yes. No, I'm afraid we don't get these shows in San Francisco. No, but it is in Sweden. I can arrange so that the Swedish Prime Minister Ola Wallström will meet him at Arlanda Airport. Who is that, please? The Swedish Ola Wallström is the Prime Minister in Sweden this month. Yes, I'm afraid we're not familiar with these things. Yes, but is it possible to have Dean Martin? Is he very busy? He's not available. He's not here at the moment. Yes, but do you think he will like to meet the king? If he comes to Sweden, I can arrange so he can meet the Swedish king. The Swedish king has not very much to say to about here in Sweden anymore, so I think I could arrange that. Yes, no, I'm afraid we have no plans to send Dean Martin to Sweden anytime in the near future. Just a moment. What am I sitting here talking to you for? Dean Martin is here. Everybody loves somebody. Oh, yeah. Thank you very much. Goodbye. Frida. Hallå. Hallå. Ja, tjena Frida, det är Charlie. Hej. Hur står det till? Det är bra. Varför ringer du? Du är så långt borta. Ser du, ja, det har varit någon fel på telefon här i Bro. Jaha, är du där? Ja, just det. Ja. Jo, saken är den, förstår du, att jag kom att tänka på när vi satt på Berns där och det var 40-årsjubileum. Ja, just det. Musikantlivet. Ja. Det där skulle man kunna göra med mycket mera människor. Jaha. Så vi tänkte ta en liten tillställning här nästa vecka. Nej, vad trevligt det låter. Ja, och ni kan kanske komma och ta... jag kommer alla fyra. Ja, visst, om det går så, gärna det. Vi har tänkt att det skulle bli en 40-50 personer. Och så mycket. Ja. Är det ute i huset alltså? Ja, just det. Ja. Det är lite trångt, men... Du vet, ja, finns det hjärtrum så finns det hjärtrum, som man säger. Ja, precis. Ja. Vilken dag och vilken tid? Ja, på lördag. På lördag? Hur har ni på lördag? Jo, det var jättebra på lördag. Ja, vad kul. Du vet, jag tänkte, tror du att Benny skulle kunna spela piano till snapsvisorna? Du vet, man är ju värd själv, så man kan inte hoppa. Nej, just det. Men det tror jag säkert han skulle kunna. Inga problem. Det tror jag säkert han ställer upp på. Vad positivt. Om man får dricka lite samtidigt. Ja, vad bra. Jo, det ska nog gå bra. Ja, vad fint. Vad trevligt, vad snäll vi så ringer och kommer ihåg oss. Jätteglad. Jo, ja, jag tänkte bjuda alla mina gamla musikbekanta. Ja, vad skojigt. Ja. Tror du att de kommer, eller har du pratat med någon annan? Jo, jag har pratat med några stycken. Alice kommer, Sven kommer. Så det blir en stor församling och jag tänkte ta dit en... vad heter han? Leonard Ek ville komma dit och filma lite för tv. Men det har de väl ingenting emot? Nej, det gör det inte. Han är ju en god vän till oss. Ja, just det. Det är bra PR och sådär. Ja, just det. Fast inte vi behöver ny PR. Men en annan kan ju behöva lite PR. Ja, den. Ja. Tror du det? Hur går det på Backe förresten? Jo, det går bra, hörru du. Ni har fått bra receptioner. Ja, det går sista kvällen ikväll, så det ska bli skönt att ta det lugnt. Ja, det förstår jag. Ja. Tänker du ta ledigt ett tag nu, eller? Ja, nu ska vi vila en stund. Vi ska vara med i det här, party med Parnevik, eller vad heter det? Ja, just det. Ja, vi ska också vara med där så småningom. Ser du det? Vad trevligt. Ja. Men, jag vet inte om det verkar så kul. Det verkar lite luddigt, om man säger. Ja, ja. Det brukar vi reda på. Det är Leona som har hand om det där också. Ja, just det. Och det är inga bestämda besked. Bara lite... Kommer de en vecka? Kommer manus om en vecka? Och sådär, vet du. Ja, ja. Men inte fan kommer det en manus. Då väntar jag 4 veckor. Ja, men
det är ju så det är. Så det är, det är en fråga om vi ställer upp. Men du vet, det... Ja, vi får se hur det går. Ja. Ja. Hörru, det var kul då. Att, tror du också att ni möjligen kan sjunga lite grann till, till kaffet, alla fyra? Åh, oh, jag vill att vi ska sjunga då. Ja, vi sjunger sånt där löjligt, du vet. Corny. Ja. Ja, en gammal sån där gammal hit från 30-talet. Det, sånt där diggar alla musikanter. Men hur menar du då? Vi ska ställa oss upp och sjunga bara a cappella? Eller? Nej, det, det finns ju komp. Så det, det fixar Lenny. Lenny och Garden, de, de ordnar ju kompet. Ja. Så det kan vi, ni behöver bara repetera en stund innan. Ja, om vi kommer alla fyra också, du vet, jag kan inte ge dig någon besked vad det beträffar Björn och Agneta. Nej, just det, men vet, de kan ju, ja, ni kan ju komma på förmiddagen i så fall och repa några timmar ifall ni vill göra såna, det är riktigt, men det är inte så jävla noga, bara det låter någonting. Ja. Ja. Ja, jag kan inte svara för oss andra, nej. Eller för alla de andra, vet du vad de, hur de ställer sig. Ja, just det. Du tror inte Björn och Benny kan spela till dansen? Om jag lovar att spela på Abbas 40-årsjubileum. Ja, du. Kan inte jag få göra så här att allt det här som du har sagt till mig nu, att jag pratar med Benny om det? Jo, visst, vi säger så. Så kan väl jag få ringa upp dig? Ja, bra. Ja. Vi säger, du, tror du att ni vill äta middag med oss andra eller vill ni checka köket efter föreställningen? Om ni får ett järn till och sådär. Jag vet inte vad du menar nu riktigt. Ja, alltså, ni kör några låtar till kaffet där och... Men vill ni visa er för publiken innan ni är showen? Jaha, men hur stort har du tänkt det här? Ska det vara ett uppträdande av ABBA eller vad du menar? Ja. Ska vi komma dit som gäster eller ska vi jobba? Ja, ni ska komma dit som gäster men lite så spontan jobba va? Ja. Ja, som sagt, jag får nog prata med Amanda om det här först, ja. Förstår du? Ja, vad bra. Och sen så kan väl jag eller Benny ringa dig i så fall? Ja, vi säger så. Okej. Okay. Tack så bra. Hej så länge. Hej. Frida? Ja, hej, det är Bosse Parnevik här. Nej, men hej. Har du något emot att... ja, du vet att jag är här med Charlie Norman, va? Nej, det visste jag inte. Jag pratade precis med Charlie. Jag visste inte att du var där också. Alltså, vad menar du? Jo, jag tänkte... Jag brukar härma Charlie Norman ibland, va? Och det är det jag nyss har gjort. Nej, jag blev galen. Ja. Jag gick på det stenhårt. Ja, jag förstod det. Var det du? Ja. Nej. Jag tyckte han led lite tillbaka lite. Jag tänkte, undrar om han ligger nu och pratar med mig. Ja, jag är halvlåg. Ja, så fantastiskt. Riksdagen. Gösta Boman. Gösta Boman. Tack. Ja. Hallå? Hallå, hallå. Ja, här var Bengt Bedre. Ja, hej. Hejsan. Hör du, jag har ju hand, som du vet, och jag kanske vet om det här programmet på fredagar. På fredagskvällen, det handlar om sport. Om sport, ja. Ja. Och nu ska jag inte blanda upp idrott och politik, men det är så här att det har ju varit debatt om politikerförakt. Och för att förbättra och förfolkliga ert anseende så tänkte vi ordna en trevlig armbrytning mellan partiledare. Och då tänkte jag att det skulle vara en stor match mellan Gösta Boman och Lars Werner. Armbrytning? Ja, armbrytning. Vad menar du med det? Verklig armbrytning? Ja, på allvar. Fast det är klart att Werner får bryta med vänster hand. De hade ju en slogan på... Nej, sånt gippo ställer jag inte upp på. De hade ju en slogan där på 50-talet. En rak vänster slår ut högern. Hade vi VPK, va? Ja. Och det är egentligen inte min idé från början. Jag tycker det är väldigt roligt. För att det blir lite folkligare, vet. Ja, men du vet, det finns ju gränser för folklighet också. Att hålla på och gippa i tv med att bryta arm med Lars Werner. Nej. Ja, det är egentligen Ingmar Johansson. Ett ögonblick kommer Ingmar Johansson. Det är han som har tänt det, förstås. Ja, men du vet, bortsett från att det är en stor, stark murare. Så. Hallå? Ja? Ja, det här är Ingmar Johansson. Ja, hej. Vågar inte ställa upp mot Werner? Jo, det kan jag göra, men vi kan ju ställa upp i orienteringslöpning eller något sånt där istället då. Men i armbrytning, det drar jag mig för, måste jag säga. Men en stor, stark murare, det är ju... Om han bryter med vänster. Ja, men det är ju inte schysst. Ska vi bryta bägge två? Jag har ingen aning om det, men en 50-åring mot en 70-åring i armbrytning, det är inte något vidare. Ja, men han tar vänsterhand, vet du. Ja, jo, men det är inte schysst att bryta med vänsterhand. Det är inte... Vinner jag så är det oschysst, och förlorar jag så är det svagt. Det tilltalar mig inte. Rent instinktivt tilltalar mig inte. Ja, det är klart att det ska vara roligt att se
hur ni gör när ni bryter med vänster hand. Ja, men det är, vi är inte några vanliga clowner precis, även om vi är politiker. Så det tar emot det, måste jag säga. Jag kan tänka mig allt möjligt tillsammans med Werner som jag tycker personligen bra, men det ska vara lite någon mening med det hela. Och det är synd att du inte kunde. Jag trodde att du skulle ställa upp på det här, så. Jo, men jag kan ställa upp på mycket annat, men det här tycker jag verkar... Det är lite för mycket jippo, vet du. Ett ögonblick kommer bättre upp igen då. Ja. Hallå? Är bättre upp här? Ja. Ja. Nej, jag tycker det är lite för mycket av jippo, du vet. Man får inte... Det finns... Vi på politiker går ändå och balanserar på löjets smala tråd ibland. Och vi får inte... Man får inte... Ja, jag kan vara med på allt möjligt kul, men jag tycker... Vi har ett annat förslag här, nämligen att konditionstesta samtliga partiledare. Jag tror att det är en fråga som väljarna vill ha svar på före valet. Hur mycket orkar Gösta Bohman? Hur mycket orkar Olof Palme? Ja. Eller orientering, okej. Okay. Ja, eller något sådana där utåtriktade sporter ska jag gärna vara med om. Vi återkommer då. Gör det du, det ska jag gärna vara med om. Tack så bra. Tack så bra, hej. Gösta Bohman. Gösta Bohman. Tack. Du va? Hallå ja. Ja, hej, det här är Bosse Parnevik. Hej. Vi pratades vid för en stund sen. Du och jag? Ja. Nej. Jag som Bedrup. Ja. Det är... Vad kallar sånt här för enligt strafflagen? Jag vet inte. Förtal kanske. Nej, det gör det inte. Men det är snudd på förfalskning, ja. Sweden och Polar, god middag. Jag söker Stickan Andersson. Ett ögonblick. Tack. Hallå? Det här är Olof Palme. Jaha, hej. Vi sökte dig i Amerika för någon tid sedan, men kom tyvärr inte ända fram. Jaså? Vet du, jag ringer personligen för en mycket viktig fråga för vår valkampanj. Det är så att vårt parti tänkte spela in en skiva till valet där vi har gjort en ny text till eran Waterloo. Jaha. Och av rent upphovsmannarättsliga skäl så måste ju du lämna ditt medgivande till vår omarbetning. Det, om ni inte har något emot ska jag försöka läsa upp den här. Men du kan väl sända över texten till oss? Ja, men det är tyvärr ganska bråttom här. Så om det är väldigt kort va? Mm. Ja, nu sjunger inte jag så bra. Men nej, det ska du inte göra kanske. Ett ögonblick här. Det är så här. LO. I valet får de borgerliga ge sig. Jeje. Sitt öde kan man skildra på så många skilda sätt. Så hör vad jag säger till dig. Historien upprepar sig. Löntagarfond. Du är min glädje, du är mitt allt. Löntagarfond. Du ger mig värme när det är kallt. Löntagarfond. Du är bättre än man kan tro. Löntagarfond. Kapitalisternas Waterloo. Vad tyckte du? Jag tycker att du är mer begåvad som statsminister möjligtvis. Ja, men du, jag vet att du är emot det här med löntagarfonden, men oss emellan så är det jag som har skrivit den här medvetet dålig, därför att min inställning till löntagarfonden är att jag vill skjuta upp det hela. Ja. Men du vet, man måste ju hålla masken. Jo, det ska man göra. Ja, men rörelsen trycker på så man måste göra någonting. Du, ens fråga här, kan man säga att det är du som har skrivit det här? För att ja, du får ju dels stimpengar och om jag säger att det är jag så undrar partistyrelsen hur jag kunde skriva sån smörja. Men om vi säger att det är du så går de på det. Jag tycker att du ska sätta Hagge Geigert som textförfattare. Ja, han, jag vet inte om han är med på våra idéer. Jo, det tror jag. Det tror du. Han är en sann vän. Ja. Så det tycker jag är okej. Då ska vi försöka. Du, kan man möjligen tänka sig att ABBA sjunger in det här? Nej, det går nog inte. Det går inte. Vi sjunger ju inte på svenska längre. Ja, men du, då kanske socialdemokraterna i Australien är intresserade. För du vet, de har ju också en viktig valkampanj. De behöver också kämpa för att komma tillbaka, ja. Ja.
Så är det. Så det är inte tänkbart att ABBA sjunger in den här och är en extra stämma för Gunnar Sträng? Nej, det var inget, det var ingenting på det. Men i och för sig så är det okej att vi gör den här. Ja, det tycker jag ni ska göra. Bra. Lycka till då. Tack till och så glöm inte att sätta Hagge Geigert som textförfattare. Jag ska höra med Hagge. Det ska du göra. Bra. Hej då. Tack. Jag söker herr Sven Tumba. Tack. Hallå? Hallå, ja. Hallå? Ja, det här var förre finansminister Gunnar Sträng. Ja, vad trevligt. Jag har ju varit i kontakt med golfsporten. Jag har haft några lektioner av herr Rosell i Varberg. Ja, just det. Det stämmer det. Och det har ju väckt en viss publicitet som har fått partikamraterna att rynka på näsan, men... Jag tycker nog, jag har väldigt stor lust att fortsätta med det här spelet. Ja, men det är bra. Då kommer man ner hit och spelar. Ja, jag hade tänkt att fråga hur det skulle gå till. Det är klart att jag är inte så avancerad så att det kan väcka lite löje bland de andra som tittar på. Ja, men vägen hit ner är inte så svårt. Nej, men jag tänker just på, kan man undvika publicitet kring det här? Ja, oja. För att visserligen så kan jag ju motivera mitt intresse för golf eftersom det är ju en demokratisk sport där man tar från de starka och ger extra slag till de svaga för att på det vis skapa jämlikhet och minska diskrepansen i spelstandard. Men hur går det med det här? Man kan inte komma när det är ett ont om folk där så att... Jo, vi har öppet ofta och jag kan till och med tänka mig att ta hand om det här själv. Ja, men som sagt, för inga fotografer. Nej. Man kan inte komma få nyckel så man kommer tidigt på morgon innan det öppnar. Ja, det finns ingen folk här mellan 7 och 8 på morgonen, då går det jättebra. Nu har jag ju emellertid under senaste året tränat så att säga mer diskret hemma i köket där vi har ett fisknät till min hustrus förtvivlan, men vi har... Är det finmasket eller är det stora masker? Ja, det går bra, men ibland så får man ju få fullträffar så att det blir genombrott, så att säga. Ja, Janne Rössel han sa till mig att här har vi ett ämne till någon, ja, kan spela i serien också. Ja, jag tyckte det var väldigt skojigt och jag tycker att när man håller still huvudet och så trycker på med vänsteraxeln och så kniper ihop tårna, då går det bra. Ja, men vilket huvud då? Alltså... Ja, bara man kniper ihop tårna. När man... Ja, just det. Det måste man knipa ihop. Ja. Nu undrar jag, hur är det... jag tänker ju närmast på valet här 79. Ja, vi väljer naturligtvis. Vi kommer tillbaka. Den saken ska komma tillbaka. Ja, för då kan man ju umgås med industritopparna på golfbanan. Jag har ju proletärt ursprung, så att säga. Ja. Så det kunde... Men, vi har många murare som springer här och tränar. Vad är kostnaden för lektionerna? Ja, det beror på vilken man ska ta. Vi har ju en del killar som ställer upp på och gör de här sakerna. Kan det göras deduktabelt, så att säga? Förlåt? Kan det göras deduktabelt? Ja, oja. Jag menar, om man kan på kvitto skriva reparation av svingmekanism så kan ja, man ju... Det, vi är inte så pigga på att göra just den där historien. För vi har ju, det springer ju en hel del folk och syna oss i de kanterna. Ja, men jag tänkte, då kan man ju dra av det på sin fastighetsdeklaration om man skriver reparationer. Ja, det kan man göra. Det kan vi ordna. Vi kan ordna sånt också. Ja, det är bra. Ja. Då får jag tacka. Herr Tumba, ska vi säga att jag kommer kan man komma nästa vecka för... Det... Ja, nästa vecka passar det mig perfekt. Det gör det, ja. Ja. Jag var ute förresten här på Danderyds Kevinge här. Och jag blir alldeles, jag tänker, det blir ju lite kontroverser med hustrun när man håller på med den här sporten. Ja, man måste ta med henne också, så hittar man ju aldrig varandra. Ja, jag blev lite förskräckt här. Jag blev alldeles vetskrämd på 14:e grin här på Kävinge. Så kommer hon där och skriker, är det här du är? Är det här du håller hus? Ja. Och jag hade ju inte väntat mig att träffa henne 12:00 på natten. Nej, det är klart. Där. Det är så sent. Men det var väl på sommaren? Det var på sommaren, ja. Då återkommer jag, herr Dumba. Det var fint det. Tack för det. Tack. Tack. Så långa, god middag. Ja, Elander igen. Har hon kommit? Vem? Lidbams. Jaha, då ska vi se. Hälsa från Elander.
Hallå. Hallå, ja. Hallå. Ja, det här är Tage Lander. Ursäkta, jag stör. Det går så bra. Fortsätt nu då. Hallå. Han är svårt. Det klarar jag inte längre.